Peter Andersen, Neuropodden här. Det handlar om ALS-forskning. För 20 år sedan drygt så kom alltså den första behandlingen mot ALS, en bromsmedicin som förlängde livet så att säga en viss period. Och sen har det inte hänt så mycket mer i stort sett förrän ganska nyligen. Och nu kom det ett läkemedel från USA här som kom stora braskande nyheter ganska nyligen så att säga. Och, men där är du lite skeptisk. Ja, om vi börjar med Riluzol, eller Rilutex som det också heter en gång. Det är en fransk medicin som kom till Sverige i augusti 1996. Blev det godkänt av Läkemedelsverket. Vi började använda i Umeå på de första patienter i ett forskningsprojekt redan 1995. Så vi har nu nästan 22 års erfarenhet av det läkemedel. Och vi tycker, jämfört med många andra läkemedel vi använder inom neurologin, så är det ett väldigt bra läkemedel. Det har relativt få biverkningar. Och det har en effekt. Tyvärr har det inte en penicillin-liknande effekt. Alltså det är inte en penicillinkur som botar ALS. Men det är väldigt tydligt. För många patienter kan man mäta en viss inbromsning av sjukdomen. Sjukdomen går saktare. Och särskilt ju tidigare patienten börjar med Riluzol eller Rilutec, ju bättre bromseffekt får man. Men man får inte stopp på sjukdomen när man äter Rilutec. Och det är naturligtvis en mycket, mycket stor besvikelse. Och alla har varit överens om, sen det kom på marknaden den gång mitten på 90-talet, vi behöver något bättre. Och man har ju försökt och försökt och försökt. Och man har misslyckats och misslyckats och misslyckats. Jag har själv varit med till att göra studier, där har varit sådan plain language, ett totalt misslyckande. Och problemet har varit, personligen tycker jag, huvudproblemet var, början på 90-talet uppfattade vi ALS nästan som, det finns bara en typ ALS, eller man kan säga två typer. De som har sjukdom i släkten, det vi kallar för familjär ALS, och det är cirka 5-10% av alla patienter. Och så de övriga, som vi kallar för sporadisk eller isolerad ALS. Det är alltså patienten, der säger, jeg har ingen blodsläktning, alltså ingen syskon, forældre, farbror, morbror, morfar, som har haft ALS. Dem har vi kallat for sporadisk ALS. Og man har i mange, mange år altid betragtet de her næsten som bare som en sjukdom, som en grupp. Men det som de seneste 20 års biologisk, genetisk forskning har visat på de her personer, der har altså sjukdom i slekten, ved at analysere mange blodprøver, patienterne sinds imellem med deres søskende, med deres kusiner, med farbror, morbror, morfar, etc. Og patienter i olika länder, så er det, vi har kommet frem til, at blandt patienterne med ærflig ALS, der findes mindst 36 olika varianter av dem. Och när vi har varit med till att göra mycket sådan forskning i Umeå med tusentals prov från patienter och deras anhöriga. Och i vissa fall har vi till och med också, efter patienten har gått bort i sin ALS-sjukdom, är patienten eller patientens anhöriga fått medgivna till att utföra en forskningsobduktion. Och så har vi kunnat alltså jämföra hur ser nervsystemet ut hos patienten med den typ sjukdomsanlag med denne patient, der har et andet sygdomsanlag, med denne tredje patient, der har et tredje sygdomsanlag. Hvor har de for likheder, hvad har de for skillnader? Og på det sæt, det er et enormt pussel, da vi ikke ved, hvordan det skal se ud. Vi ved ikke, hvor mange sådan bitter, der findes. Og det er det, vi holder på at lægge. Og visse af de her, ja, pusselspil kan man næsten sige der, men det er jo et mycket, mycket alvorligt spil, tyvärr. Ja, et dødeligt spil, vi spiller. Og også en kamp om tiden, jo. Det måste gå fort, men det går tyvärr för sakta. Men det vi kan se, det är tydligt att det är flera olika typer ärflig ALS med olika biologiska mekanismer. Så den gamla teori som fanns i början på 90-talet, den gång jag började forska om ALS, det var 92. Om att det bara skulle finnas en typ ALS, vi skulle ta fram ett läkemedel som ska fungera på alla typer ALS. Den håller in. Den kan vi säga, den lämnar vi i Umeå, ska vi säga slutet på 90-talet. Då lade vi den bakom oss och började pröva att se. Och vi nu tänker omvänt. Det finns många typer av ALS. Men vi behöver verktyg för att kunna sådan subindela, klassificera våra patienter på olika sätt. Inte bara om sjukdomen börjar i handen eller i benet eller i svalget. Om personen är ung eller gammal. Men också på genetiken. Och det är verkligen genetiken, de omfattande genetiska analyser, som har sådan öppnet upp och kunnat visa att det finns många typer av ALS-sjukdom. Och den kunskap vi alltså har vunnit vid att studera personer med olika typer
familjär eller ärftlig sjukdom, den har vi så tittat på vid obduktioner på patienter med så kallad sporadisk sjukdom. Det är de patienter som säger jag har inte sjukdom i släkten. Och det visar sig att när vi tittar på många av de patienter så hittar vi precis de samma förändringar som vi hittar i ryggmärgen hos patienter med olika typer av ärftlig ALS. Så vi kan ibland nu till och med knyta vissa typer så kallad sporadisk ALS direkt till vissa typer familjär ALS. Vilket ju sannolikt gör att det vi, om vi utvecklar en medicin mot en viss typ familjär ALS med stor, stor sannolikhet kan hjälpa patienter med vissa typer av sporadisk ALS. Men jag tror inte vi ska förvänta oss att vi får en typ penicillin, en Alvedon-tablett som kommer att kunna fungera och hjälpa på alla patienter. Rilosol tror man ju fram, och det är därför jag fortfarande vill hävda det. Rilosol är faktiskt ett väldigt bra läkemedel. Att man kunde visa med de metoder, med de verktyg som fanns i början på 90-talet när man tog fram medicinen i Paris och i Belgien, att det virker, och det virker på flertal ALS-patienter. Det är faktiskt en otrolig sensation. Och det här läkemedlet som kom nu från USA för någon månad sedan, ja, som är stora, första läkemedlet på 20 år mot ALS. Jo, det vill jag säga, jag har lite starka åsikter om det och jag vill inte bli missuppfattad om det. Det är ett japanskt läkemedel som har funnits i Japan i flera år för behandling av stroke. Och 2015 blev det registrerat i Japan för behandling av japanska ALS-patienter. Och det är det efter man har utfört flera mindre studier på alltså ett litet antal japanska patienter i upp till 6 månader. Och då tyckte man att man kunde se att det var en viss motorisk effekt. Alltså finmotoriken till exempelvis, förmågan till att hålla upp huvudet eller lyfta benet eller skriva sitt namn. Det var sådan något bättre jämfört med patienter som inte fick denna medicin. Och vi hade den gång en japansk ALS-doktor i vår forskargrupp i Umeå. Hon stannade 2,5 år hos oss. Och hon berättade ju för oss om det här läkemedel som vi till dess inte hade hört ett enda ord om. Japan har hållit helt tyst om det. Och hon skickade också, efter hon vände tillbaka till Japan, en hel del handlingar, både på japanska och på engelska, inklusive från det japanska läkemedelsverket. Så vi har omfattande litteratur om det läkemedel, som har lite olika namn. Ett är Ravone, Radicut, och så det nya namn det har fått i USA, Radicover. Men det är precis det samma ämne. Och så long story short, det nya som har hänt, jag tycker personligen nästan det enda nya, det är att det amerikanska läkemedelsverket här den 5 maj godkände att nu får Radicut eller Radicover säljas i USA till amerikanska ALS-patienter. Vi har försökt att få ytterligare uppgifter om läkemedlet via våra japanska kontakter och vi har också kontakter med amerikanska ALS-läkare. Och det har varit väldigt svårt tyvärr, fordi i vanliga fall när man utvärderar ett nytt läkemedel så gör man flera olika studier på större och större grupper patienter över längre och längre tid. Typiskt 1,5 år eller 2 år och för vissa sjukdomar, till exempel mot sockersjuka, man ska testa ett nytt läkemedel. Mot diabetes, där vill man göra det 2, 3, 4 år innan man drar någon slutsatser. Och problemet med Radicut eller Radicover är att de längsta studier är upp till 6 månader. Och det är väldigt kort att dra någon säkra slutsatser. Vi vet väldigt lite om långtidsbiverkningarna. Nu ska vi komma ihåg att läkemedel blev godkänt i Japan 2015 för behandling av ALS-patienter i Japan. Så det borde ju finnas uppföljningsdata i Japan långt över 1 år. Och dessa data har vi efterlyst i olika sammanhang. Vi har mött många japanska läkare vid olika konferenser. Vi har mött representanter från det japanska läkemedelsbolag och har begärt att få sådana långtidsuppgifter. Det har vi tyvärr inte lyckats få. Det vill inte lämna ut dem. Men de måste lämna det till amerikanska läkemedelsverket, för annars vill de inte ha godkänt läkemedlet, antar jag. Den senaste information vi har fått bara här för några dagar sedan, det är att i USA kommer medicinen finnas tillgänglig någon gång under augusti månad för patienter i USA. Så fordi det är godkänt här den 5 maj, det medför ju alltså inte att går du på Broadway så kan du hämta ut medicinen imorgon på något apotek där. Så enkelt är det alltså inte. Sen ska vi också komma ihåg att detta läkemedel
Vi vet väldigt lite om det. I övrigt kan det kombineras med Rilutek till exempelvis. Det är väsentligt att veta. Jag vill absolut hävda att alla ALS-patienter i Sverige, om de inte har allergi mot Rilutek eller har andra, ska vi säga, sjukdomar som gör att de inte bör äta Rilutek eller Rilusol, där bör man alltså äta denna medicin. Och jag har inga aktier i bolaget, där fyra olika bolag idag där säljer Rilusol, Rilutek. Jag har absolut inget med något av dem att göra. Det är nog det bästa man kan göra, så hålla sig fysiskt aktiv och så äta rikligt, särskilt mycket gärna fettrik mat, så man nästan blir som en diabetes. Det är en stor fördel för ALS patienter, här ska vi säga en liten robust kroppskonstitution. De patienter har ju alltså den bästa prognos. Det är aldrig visat, det vill jag väldigt gärna betona, nu du bara spelar det, att intag av alkohol respektive intag av kaffe, det faktiskt påverkar sjukdomsförloppet. Det är aldrig visat, det är visat att, eller indirekt visat, att intag av kaffe respektive alkohol eventuellt minskar risken att insjukna. Men det är inte det samma som att det har en effekt när man först har blivit sjuk. Det vill jag gärna betona. Men om vi återgår till Radicut, Radicover. Ett ytterligare bekymmer med det läkemedel, det är att det ska ges intravenöst. Det vill säga att det ska sprutas in i ett blodkärl. Och man ska ha en sådan spruta dagligen de första 2 veckor. Sen så har man en paus på 2 veckor och så går man in i en ny cyklus där man över 10 dagar återigen får en spruta dagligen. Över cirka 1 timme tar det att spruta det in. Och så har man 2 veckors paus och så en ny period av cirka 10 dagar där man ska få det spruta det in och så en 2 veckors paus. Och i praxis vet jag i Japan från japanska kollegor, där måste patienten alltså bo i närheten av sjukhus och åka in på mottagning varenda dag. Eller någon distriktssköterska måste komma hem till dem och ge dem läkemedlet. Och det vill säga, det blir väldigt kostsamt. Bara alltså logistiken, infrastrukturen för att göra det. Det är betydande. Och därför ställer både jag och många andra nordiska ALS-läkare, vi ställer vissa frågetecken. Vad kommer det där kosta? Vilka effekter kommer det här på den övriga sjukvård? Alltså det får inte ha någon undanträngningseffekter för våra patienter med MS, med Huntingtons sjukdom, etc. För vi har väldigt begränsade resurser i neurosjukvården i Sverige. Det är precis 10 år sedan, det var i samband med NHS 50-års jubileum, där hade vi ju ett stort sådan, seminar i Stockholm, minns jag, hvor vi just fik træffet visse politikere fra Riksdagen for en diskussion om ressourcerne til neurosjukvården. Jeg mindst, jeg snakkede mycket med Ylva Johansson om det. Altså, vi måtte få mere ressourcer. Altså, flere doktorer, flere sjøterske, flere arbejdsterapeuter, flere sygegymnaster. Det rækker ikke, at der kommer nye lægemiddel, at forskere hitter på nye sæt at behandle, til eksempelvis MS, som jo har været en gigantisk succes de senere år. Men de nye mediciner mod MS og også mod epilepsi har man bare kunnet introducere, fordi man har flyttet over ressourcer fra til eksempelvis Huntington, fra til eksempelvis ALS til MS-vården. Der har været et pris for andre patientgrupper. Så derfor, med det der kommer nu inden for behandling af også ALS, men også andre neurologiske sygdomme med genterapier til eksempelvis, snart, og de kommer vældig, vældig snart, det ved jeg. For det ikke skal få undantrækningseffekter på andre patientgrupper, som ikke kan få nytte af just disse nye lægemiddel. Ja, så måste der altså skabes større neurologmodtagninger, og der måste anstilles flere neurologsjøterskere og udbildes flere neurologlækere. For 10 år siden, der snakkede vi med politikerne från Riksdagen. Jag minns det mötet väldigt tydligt. Vi satt i Stockholm och diskuterade i detalj. Och några av politikerna var väldigt intresserade. Och alla var tyvärr inte och förstod inte allvar. Trodde bara att vi pratade egen sak. Men vi är alltså nu i den situation. Att ska vi till att ge alla Sveriges ALS-patienter Radicover eller Radicut. Låt oss bara anta det. Alla 700 ALS-patienter vi tror finns i Sverige ska få det. De ressourcer findes ikke. Det er ikke bare et frug, om det findes penge til det.
Det är helt en fråga. Det finns inte läkare och sjuksköterska till det. Med mindre vi tar personal från andra patientkategorier. Det är alltså ett aspekt vi har framför oss. Det är inte bara en fråga om, ska vi säga, hur mycket är vi beredda att betala i skatt för att få en bättre sjukvård. Det finns inte personal. Det finns inte doktorer till att följa upp dessa patienter. Och är det bara enstaka patienter som får ett nytt läkemedel, så är det kanske spännande för bra för den patient. Men alltså, ska man ha en rättvis sjukvård, det måste vi ha i det land. Ja, men så måste det finnas tillgängligt för alla patienter. Och de resurser finns inte. Radicava eller Radicut är helt enkelt för komplicerat att ge. Och det har man insett bland annat i Holland. Där är en grupp hollandska patienter, och det är alltså ALS patienter, som har tagit det billigt eget företag. De försöker att göra en tablett av Radicut. Så man ska kunna få det som tablett. Och jag vet att de har en del både tekniska problem och de har en del finansiella problem. Och det tycker jag är intressant, särskilt det här ett eget initiativ som kommer från en väldigt stark patientförening som de har i Holland. Jag besökte det med flera tillfällen. Vi får hoppas att det lyckas, för så blir det plötsligt ett helt annat perspektiv på att kunna ge patienter Radicava eller Radicut, och man kan få det i tablettform istället för som en spruta. Men det kvarstår ju ifall det är bra effekt på det här läkemedlet. Återigen, den frågan, vad har läkemedlet för långtidseffekter? Kan det kombineras med Rilutek, vilket vi tror det kan. De flesta andra läkemedel kan kombineras med Rilutek, som vi känner till idag. Och så också, och det vet vi från de japanska studier, de fyra japanska studier som är gjort eller som är offentligt gjort. I ingen av dessa studier har man kunnat visa att patienter som äter Radicut lever längre. Tyvärr. Det vore jättebra. Och problemet är igen att Mitsubishi Pharma, det japanska läkemedelsbolag, deras studier är för korta till att man statistiskt kan beräkna om läkemedlet förlänger patientens levetid. Vi vill gärna tro att det gör det, men statistiken fattas eller saknas, för det är helt enkelt de har studerat patienterna i för kort tid, eller de har inte ville studera dem tillräckligt länge, eller också sätter det in med data som vi andra vet inte vet om, som inte visar att de förlänger överlevnadstiden. Jag vet det inte. Tyvärr så har de alltså bara följt patienterna officiellt i upp till 6 månader. Eller också har de helt nya data som vi inte har hört om än, så kommer att bli publicerad nästa vecka eller nästa månad. Det får vi hoppas. Men alltså, det triste är att detta bolag har varit väldigt, väldigt, ska vi säga, snål med att ge oss information om deras nya läkemedel. Och det är därför att vi som läkare var väldigt, alltså vi bombarderas från läkemedelsindustrin med eller uppgifter om nya mediciner etc. etc. Att här måste vi alltså visa viss, ska vi säga, återhållsamhet innan vi bara ger det till våra patienter, det tycker jag. Det som jag förstod när du mejlade oss häromdagen, det är det här det nya som nu är på gång, genterapin, som också då utifrån SMA typ 1. Ja. Den sjukdomen där barn egentligen inte lever längre än 1 år. Man dör väldigt tidigt, och det är en ALS-liknande diagnos. Och här har du sett fantastiska bevis. Ja. Alltså, det är ingen tvekan om. Jag tror nästan alla där sysslar med neurogenetisk, alltså forskning om ärftliga anlag och sjukdom i nervsystemet, vill säga att det pågår, och vi pratar inte egen sak, verkligen. Det pågår en fullständig revolution, ett genombrott i förståelse av hur olika anlag, och det är inte bara sjukdomsanlag. Nu är det viktigaste vi har upptäckt, och det har man upptäckt inför flera olika sjukdomar, men definitivt det finns inom ALS. Och det har vi upptäckt på svenska patienter ved att jämföra blodprover från patienter som har ett väldigt sakta sjukdomsförlopp. Vi har ju ALS-patienter som lever både 10, 20 till och med upp mot 30 år med sjukdomen. Och Stephen Hawking, 52 år. Han är sådana, ett exempel. Men nu har han en speciell typ ALS. Vi har alltså patienter med mer vanlig ALS. Det går bara väldigt, väldigt, väldigt sakta. Och när någon av dem har avlidit, vi har fått den längsta överlevare som vi har fått tillstånd till att obducera. Han var sjuk definitivt 27 år, denna man.
Och tittar vi på hans ryggmärg så ser den inte annorlunda ut än en person som bara dog efter 2 eller 3 år. Och det är det som gör det så intressant. Jo, alltså när du tittar i ett mikroskop etc. Och så är det vi börjar med biokemiska analyser av olika sort. Och den stora frågan är alltid, varför levde denna patient så länge och faktiskt så gott? Jag var hans doktor. Det var inte på grund av mig att han levde länge, det vill jag väldigt gärna betona. Det är helt enkelt att vi vet nu att en del patienter, och det är upp mot 10% av alla patienter i Sverige och också i Finland, men inte i Danmark eller Norge, där är procentsatsen upp mot 3-5%. Cirka 10% av alla ALS-patienter i Sverige, de lever mer än 10 år från första symptom. Utan någon medicinsk behandling. Alltså utan någon Riluzol, Radicut, respirator eller PEC eller någon doktor överhuvudtaget. Där kan du säga till SKL, här kan vi spara pengar. Kan vi identifiera de 10%, så behöver vi inte ge någon sorts behandling. För vi har alltså patienter, der lever både 10 och 20 år. Jag hade sådan en patient på min mottagning igår som är en 2019-94. Hon heter Ingrid Lutek. Och just det, när vi vet, det kan vi idag ibland se på ett blodprov, denna patient kommer att bli en långtidsöverlevare. Oberoende vad jag gör, eller vad kollegorna på Karolinska, eller Sahlgrenska, eller Lund, eller Linköping gör. Det här kommer att bli en långtidsöverlevare. Det kan vi se ibland på ett blodprov. Och som doktor känns det otroligt bra. Alltså för patienten är det naturligtvis en katastrof att få en ALS diagnos. Men vi kan säga, du kommer inte att få ett förlopp som till exempelvis Maj Fant, eller Ulla Karin Lindqvist. Det kommer att bli ett annat förlopp. Och det kan jag säga till dig, med mindre du får någon komplikation eller ett hjärtinfarkt eller en bröstkräftsjukdom. I tillägg, din ALS-sjukdom, den kommer gå väldigt, väldigt sakta. Och idag vet vi att en del av dessa patienter, de är bärare av ärftliga anlag som motverkar sjukdomen. Så vi har alltså både anlag som främmer sjukdomen, som gör att du kan bli sjuk i ALS. Och där har vi med åren lyckats identifiera 36 olika sådana. Men så har vi också en rad anlag som verkar åt motsatt håll, alltså som försöker blockera sjukdomen. Och det kan du verkligen prata om naturmedicin, alltså naturens egen, ska vi säga, läkemedel mot ALS. Och hos någon patienter, där är det alltså mer uttalat än hos andra. Och det vi är så extremt intresserade i naturligtvis, det är att komma i kontakt med patienter som har ett väldigt ovanligt förlopp, alltså ett sakta förlopp oftast. Tyvärr så är det ju också, när vi har de här som lever väldigt länge, motsatsen. De som går bort redan efter 5, 6, 9 månader, de finns ju tyvärr också. Och ibland finns de också i vissa familjer. Och just ved att jämföra blodprov inom sådan familj med andra patienter, där vi lyckas identifiera också vissa ämnen. I sig ger det inte ALS, men har du detta ämne plus detta ämne, och det är det ämne som gör att du kan bli sjuk i ALS, och har du så också den här som är nästan en gaspedal, så kommer din sjukdom att gå väldigt, väldigt fort. Tyvärr. Det är bara, alltså det är väldigt spekulativt det här ska jag säga. Om de här ämnen som vi tror påverkar hur fort sjukdomen utvecklar sig. Alltså som accelererar sjukdomen. Men att det finns ämnen som bromsar sjukdomen, det är absolut ingen tvekan om. Det finns inte hos alla patienter. Men både vi, främst i samarbete med kanadensiska forskare i Quebec och också andra forskare i Florida, vi försöker att renfremställa dessa ämnen. Och naturligtvis att utveckla dem till nya läkemedel. För vi vet att de fungerar in i kroppen hos folk. För det är ju alltså kroppens egen ämne. Vi ska bara, ska vi säga, öka produktionen av det på något sätt. Och det är så att det nya där har kommit. Det är att andra forskare, de har lyckats på olika sätt. Först ska vi säga i cellkultur och så ibland zebrafisk till exempelvis, bananflöker. Kunde visa att man faktiskt med olika ämnen kan påverka aktiviteten av olika anlag, alltså ärftliga anlag, öka eller minska. Och det är det vi kallar för antisensbehandling, antisens som på engelska, eller also antisens oligonucleotide therapy. Och det är ved att komma inom medicin, och det är inte bara inom neurologin, det kommer särskilt också inom behandling av kräftsjukdomar. Och det som är en absolut förutsättning för att man kan få sådan antisensbehandling, det är att man förstår
den underliggande biologi, vad är det där den exakta fel? Du måste alltså identifiera sjukdomsgenen fullständigt. Jag vet vad den gör fel, vad den gör tokigt. Det kan vara en överaktivitet, det kan vara en felaktivitet. Ett analog har ibland flera olika funktioner. Det är bara en av dem som är störd. Det är en av dem som påverkar och gör att du får ALS. Men det kan också vara om du gör en ändring i ett analog så får du en ny funktion. Och det är en ny funktion som dödar nervcellerna. Och det är det som vi har varit med till att visa att när det gäller sjukdomsanlaget SOD1. När du gör en ändring i det. Alla människor har SOD1 analog. Men när du gör ändringar i SOD1 analoget så får du ALS. Och det är att SOD-ämnet får en ny funktion som det normalt inte har. Det har kvar ibland sin gamla funktion. Det är att ta bort fria radikaler. Det är den normala funktionen av SOD1. Men det är inte det som förorsakar ALS, att det inte längre kan ta hand om fria radikaler. Det är att förändring i SOD1-analoget gör att det får en ny funktion. Det börjar ju göra något det aldrig har gjort tidigare. Det är de här felväckade proteinerna. Det är de här felväckade proteinerna. Det är det SOD1 som felväcker. Och det som Stefan Marklund, Thomas Brännström och andra i Umeå-gruppen har visat, det är att det felväckade protein, det är det där direkt skadar celler ved att det hopper från cell till cell in i nervsystemet. Och när det kommer in i en ny cell, det felväckade SOD1 protein, så får det det normalväckade SOD1 i cellen till att felväcka på samma sätt. Alltså det får det normalväckade SOD1 som vi har i alla celler i kroppen, särskilt i nervceller, leverceller etc. Så börjar det felväcka på precis samma form som det ursprungsfelväckade der tog sig in i cellen. Och så sprider det sig vidare till nästa cell och till nästa cell och nästa cell. Så det får sådan en dominoeffekt genom nervsystemet från nervcell till nervcell till nervcell. Och så förstör det alltså cellerna så den hoppar igenom. Det är så vi tror att ALS-sjukdom sprider sig. Och det har konsekvenser. Det öppnar plötsligt upp att vi kan kanske blockera denna spridning. Så det molekylen finns inne i nervceller, men på något sätt tar den sig över till nästa nervcell. Och så måste den vara utanför cellen på något sätt. Det vill säga, där bör man kunna komma åt med olika läkemedel att blockera den. En annan möjlighet det är att man via genterapi minskar produktionen av SOD1. Eller att med läkemedel se till att det inte kan felväcka. Och det är det nya läkemedel som nyligen har blivit testat på 36 amerikanska ALS-patienter med sådan ärftliga förändringar i SOD1. Där man alltså gav ett läkemedel som motverkar felvikningsprocessen. Och de amerikanska forskare, vi var med i studien för vi gjorde de genetiska analyser på alla de amerikanska patienter, det blev gjort hos oss i Umeå. Att det man kunde visa att på dessa amerikanska patienter, om man valde medveten patienter med väldigt, väldigt aggressiv sjukdom, de här där bara lever 9, 12, 15 månader från första symptom, för att man skulle kunna få ett mer tydligt resultat. Virker det läkemedel? Ja eller nej? Och det tycks vara så att arimoklomol i den dos man gav, nu gav man en relativt låg dos, för det var så den första gång man testade det på ALS-patienter i större antal. Att det tycks faktiskt att motverka felväckning av SOD1 och i viss mån bromsa sjukdomen. Så planen är, och det är ingen hemlighet, det har blivit sagt vid ett möte i december förra året, vi ska göra en ny studie med arimoklomol. Vi ska göra det på ett större antal patienter om det godkänns av Läkemedelsverket och Etikprövningsnämnden. Det är en absolut förutsättning för att det kan bli studier. Och när det blir, jag vet det inte, om ett halvt år, ett år eller något, det är också upp till det bolag som äger patentet på arimoklomol om de vill göra studien i Sverige eller i Tyskland eller Frankrike, USA etc. Det är upp till bolaget att bestämma. Men det är på gång, och det är alltså mot det här med felväckning av molekylen. Men så får jag återgå till det med genterapin. För det som genforskare har lyckats utveckla och ta fram, det är alltså olika små
läkemedel som vi kallar för ASO, antisens oligonukleotider, som alltså kan gå in och sådan stänga av eller stänga eller slå på nästan som en strömbryter. Jag vill nästan säga som en gaspedal i en bil. Du kan reglera hur mycket att detta ämne ska produceras eller inte produceras eller bildas i kroppen. Och ibland till och med de nyaste tekniker kan du också reglera i vilka celltyper i kroppen det ska inträffa. Och det som är den mycket, mycket stora sensation som du refererar till, det är alltså att man har tagit fram en sådan antisens oligonukleotid mot det sjukdomsanlag som heter SMN2, som förorsakar sjukdomen spinal muskelatrofi typ 1, som också heter SMA1. Och det finns alltså SMA 1, 2 och 3. Där typ 3 blev upptäckt i Sverige på 50-60-talet av Kugelberg och Welander i Uppsala och Stockholm. Men de här sjukdomar 1, 2 och 3, det finns i många befolkningsgrupper, inte bara i de nordiska länder. Och det där är den stora, stora sensation, det är alltså att forskare i Kalifornien utvecklar en sådan antisens oligonukleotid läkemedel riktigt mot SMN2-genen på ett sådant sätt att de barn som har nedärvt det sjukdomsanlag och barnen nedärvt det från både deras föräldrar, så våra föräldrar har ett dåligt anlag av den här SMN-typ. Barnen har alltså utur att få ett dåligt anlag både från sin mor och sin far. Och så är det alltså tyvärr de drabbas av spinal muskelatrofi, vilket är en extrem elak sjukdom. Den är mycket, mycket ovanlig, ska jag betona. Men de här barn, de lär aldrig att gå, och de dör alltid i andningssvikt, typiskt ett års ålder. Och det är alltså den stora sensation, der kom i höstas, det är denna antisens oligonukleotid. Den kan påverka denna SMN-gen på ett sådant sätt, att åtminstone på de första barn som är behandlat vid att man har sprutat in i ryggmärgsvätskan, det är att de nästan återfår normal muskelfunktion. Det påverkar alltså direkt in i de här motoriska nervceller i ryggmärgen på dessa barn. Och jag har fått helt nyss på amerikanska neurologkongressen i Boston ta del i en video där visar flera av dessa barn som nu alltså har blivit 2-3 år gamla, att de faktiskt kommer gående i korridoren nästan som vilket barn som helst. Och det är alltså, det är verkligen en sensation. Hur länge effekten sitter i, hur många gånger man ska ge sprutorna, det är det ingen där vet idag. Alltså vi är verkligen early, early days. Och några av barnen har gått bort tyvärr, de har fått komplikationer med lunginflammation. Så hur länge ska man ge läkemedlet? Hur ofta ska vi ge läkemedlet? Vad ska dosen bli? Är det livslång behandling? Eller kan man sluta när de blir 15-20 år gamla? Ingen vet det. Allt är nytt. Men det jag vill berätta, det är att för 5 år sedan tror jag inte många av oss trodde att en sjukdom som spinal muskelatrofi typ 1, som också kallas för Wernicke-Hoffmann sjukdom, alltså som alltså bland läkare tror, det är den ultimata elaka sjukdomen. Att det skulle kunna finnas en effektiv behandling för den. Det har aldrig funnits något rilosol för den. Ingenting har funnits tills nu. Man kan nästan säga det som med ketchup. Der hænder ingenting på mange år. Alle er desperate. Og så pludselig, så kommer det. Og hvad der også er kommet, hvad der blev berettet på konferencen i Boston her for 2 veckor siden, udøver den her antisens oligonukleotid mod SMN-genen, så har en anden amerikansk forskergruppe, de har taget frem en anden, en næsten lignende behandling, altså samme grundprincip, man skal gå ind og påvirke direkte SMN-genen og lige gøre sådan lige sådan snikker til den, så den beter sig rigtigt. Altså, og, men det har de indbygget, eller infugget i en liten virus. Og så infekterer man barnet med denne virus. Og det er en virus, som flertallet også har i kroppen. Og som ikke giver nogen sygdom. Altså det er et godartet virus. Så man anvender viruset til at introducere et lægemiddel rakt ind i nervecellerne. Fordi dette virus, det infekterer faktisk nervecellerne hos mange af os. Øden er skottet dem. Og så er man altså helt enkelt hæftet på et lille lægemiddel, og det lægemiddel, det påvirker SMN-genen også. Og det blev testet, eller testes just nu, på 12 børn med spinal muskelatrofi, typ 1.
Där fick vi också se de första resultat på de första barn. Och då tänker man, jaha, om det är möjligt så kan vi nästan snart göra vad som helst. Det säger jag inte, så blir det. Där kommer att bli problem igen. Hur är det med etiken? Hur är det med juridiken? Hur är det med ekonomin? Det kommer inte bli billigt. Alltså SKL kan godt høje skatten, om vi skal bare behandle alle med sådanne her mediciner, fordi det bliver kostsamt. Men den store fordel med den her virusmedicin, om jeg får kalde det det, det er, at den skal formentlig bare gives en gang. Man giver bare en sprøjte, one shot, og så tager det selv, søger det selv op de nerveceller, som det skal behandle. Det er en helt, helt ny verden. Nu er det ikke længere, skal vi sige, store dosis tabletter og sprøjter ind i muskler og alt andet. Bare for en liten andel skal hende op til hjernen. Nu er det altså sådan tailored therapy med mye, mye små mængder, som man giver selektivt, og som sig selv hitter frem til præcis de nerveceller. Det tror ikke mange også troede for 5-10 år siden. Det troede ikke jeg dengang, jeg snakkede med dig første gang, Håkan. Men der er vi nu. Vi er ikke der på alle patienter. Det er veldig eksperimentelt. Återigen, vi ved ikke, om effekten sitter i. Men det er en veldig, veldig stor forbedring, jämfört med for 12-24 måneder siden. For at återgå til ALS, det positive er, at flere bolag holder på med sådan en antisens oligonukleotid mod nogle af disse 36 ALS-sygdomsanlag, som har identificerats. Og de første forsøg, de pågår på patienter just nu. Det er bare en liten gruppe patienter, der får prøvet denne eksperimentelle behandling. For återigen, vi ved vældig lite om eventuelle bivirkninger, etc. Men jeg kan også nævne, at der findes to amerikanske og et europæisk bolag, som siger antisens oligonukleotider. Det er næsten passé-reglerne. Jeg snakker om det som at have en ny mobiltelefon. Man skal have den seneste blandt de seneste. De har altså gået direkte til de her virus, jeg nævnte tidligere, og har både altså sat en ny lægemiddel i disse virus, også til ALS-patienter. Og det første bolag vil både teste sådan en virusbehandling redan næste år. Og det er altså et godartet virus, vi alle har i kroppen, der man helt enkelt sådan indfoger ind i virus et lægemiddel, som påvirker SOD1-sygdomsanlaget. De første patienter, det ved vi redan nu, det kommer at blive ALS patienter, der har en sådan ærflig forandring i SOD1-genen. Og återigen, studiet kommer bare at blive over, om det findes penge til studiet. Tyvärr, det måste jeg erkende. Men også at etikprøvningsnævnden, der måste findes nogle helt uberoende personer, som bedømmer, er det det her bra? Er det etisk korrekt? Fordi både vi som ALS lækere og som forskere, ibland bliver vi lidt for entusiastiske. Det er det, vi ser blandt med Radikut til eksempelvis. Det går lidt for fort, og man drar kanskje blandt lidt for store slutsatser. Og det er veldig bra, at uberoende etikprøvningsnævnde eller forskningsetikkomiteer bedømmer, skal vi gøre dette, hur skal det gøres, på hvor mange patienter får det testet, under hvilke vilkår, hur skal disse personer følges op, så vi er sikre på, at vi ikke gør nogen ille. Og sen så kommer der noteren. Fordi viser det sig, at det her fungerer. Og jeg tror, særligt nogle af de her nye terapier, de kommer at fungere, men vi skal teste dem under 2018 og 2019 og 2020. Det kommer ikke at blive billigt. Så det her med at anstille flere sjøtersker, arbejdsterapeuter og sygegymnaster, fordi kommer det at bruge det ALS? Nu tror jeg ikke, at det ikke gør det, inden du stiller frågan til mig. Fordi återigen, den kanoneffekt, vi ser mod spinal muskelatrofi, typ 1, den er næsten too good to be true. Og det har vi lært mange gange inden medicin. Ser du resultat, som næsten er for bra til alt andet, du har set tidligere, så skal man mistænke, her noget, der er fel. Men altså, på mødet i Boston for et par vekker siden, vi fik træffe de forskere, der personligt har stået bogstaveligt med hænderne på barnen og gjort de her ASO-lægemiddel. Det er altså NASA-lignende forskere. Det er ikke nobody. Der er et Nobelpris der, kan jeg forestille mig. Det får naturligvis Nobelkomiteen i Stockholm at gøre, men altså, det er vældig, vældig stort, og det er vældig, vældig godt, men det kommer at blive vældig, vældig dyrt. Bare at producere det,
Och sen så måste det ju bli sådan form att det blir relativt lätt att ta. För vi har inte personal till att alla patienter ska få spruta in läkemedel i blodkärl som är radikut eller in i rötmärgsvätskan var sjätte vecka eller var annan månad. De folk finns inte i Sverige, Norge, Finland eller Danmark. Det fattas folk i neurosjukvården. Det har vi sagt i många, många år. Det har Neuroförbundet ju också sagt. Men det har inte blivit mycket bättre. Och det kommer att bli ett stort hinder för framtida behandlingar. Det finns inte personal. Det finns läkemedel. Det finns kanske till och med folk som är beredda att betala för det. Men det finns inte någon sköterska. Det finns inte någon doktor som kan behandla patienten och följa upp patienten. En annan konsekvens av det kommer att bli om vi får sådana effektiva läkemedel. Det gör att plötsligt att patienter som ju skulle ha avlidit i till exempelvis ALS, istället för att de dör efter 3 år, så kanske de nu plötsligt lever 10, 15, 20 år. Om vi bara tar det scenario. De kanske inte blir återställt, men alltså de får en viss funktionsförmåga, så de kanske kan jobba deltid. Vi får plötsligt en helt ny grupp personer i samhället som vi inte haft tidigare. På ett sätt är det ju det vi gärna vill. Vi vill rädda våra patienter. Men alltså, vi ska vara uppmärksamma på att många av dessa nya terapier, nu snackar jag ALS, men det kommer också bli, jag vill inte bli förvånad om mina kollegor som jobbar med till exempelvis Parkinsons sjukdom, Huntingtons sjukdom, de kommer på ungefär de samma typer av nya behandlingar. Eller det är redan på gång. Där får vi den samma situation. Att patienter som skulle ha gått bort, nu blir det plötsligt långtidsöverlevare. Vad gör vi då? För någon av dem kommer inte att få alltså full rörlighet till exempelvis. Eventuellt vi får hoppas, men sannolikt inte. Det vill säga att de kommer att få ett kroniskt långvarigt hjälpbehov. Med påverkning på samhällsstruktur. Mm. Och vi blir alla äldre och äldre. Mm. Och bara föreställa sig att vi tar de här nya behandlingar som nu är på gång mot spinalmuskelatrofi, mot ALS. För dem över på Alzheimer. För de Alzheimer är ju verkligen den riktigt stora neurologiska sjukdom. Men det jag vet idag om felvikning är A-beta, det är det protein man tror främst är felvikket vid Alzheimers sjukdom. Eller också ett annat protein som heter tau. Men föreställer sig man bara med liknande genterapi mot A-beta respektive tau vid olika typer av Alzheimers sjukdom. Och det har effekt. Om vi bara tar det här drömscenario. Hur kommer det påverka vårt samhälle? Det kommer få enorma konsekvenser. Positiva konsekvenser också. Men der är en del etiska, juridiska, ekonomiska och demografiska frågor vi måste diskutera. Och det finns ju inte mig som doktor eller som forskare som ska träffa de beslut. Det måste politikerna göra tillsammans med oss andra. Och vi hamnar nu, om jag får återgå till det med behandlingar. Vi har flera nya spännande läkemedel på gång. Ingen av dem finns just nu och kommer heller inte finnas nästa vecka eller nästa månad. Men om de närmaste åren. Och allt kommer på en gång och vi hamnar alltså plötsligt i en svår. Vilka av de här läkemedel är bäst? Hur ska vi prioritera? Rent ekonomiskt, hur ska vi finansiera det? Och det stora problem som jag har diskuterat med min verksamhetschef. Men var är läkarna, sköterskorna, sjukgymnasterna, arbetsterapeuterna som ska ta hand om de här patienterna? Vi nu ska behandla patienter som tidigare bara fick en tablett Rinutec. Nu ska vi till att ge dem olika sprutor på olika sätt. Det kräver många extra återbesök. Och någon patienter kommer och säger, jag vill ha både den här tablett plus den här sprutor. Och sådan att jag vill ha det här virus också. Och får de det inte hos oss så åker de till någon kollega till mig i London eller i Boston. Och så kommer de hem och så har de 3, 4, 5 olika. Och det blir ett himla liv. Det blir väldigt spännande. Der kommer hen väldigt mycket de nästa åren, det är jag övertygad om.